tillbaka till min YouTube-kanal och ännu en video. Woo! Fan, varje gång jag sitter här nu så har jag någonting att ursäkta mig för, och det får jag be om ursäkt för igen. Men för er som följer mig på Instagram så har ni ju säkert sett att jag har droppat en av mina hemligheter. Jag har nämligen släppt min alldeles egna sminkserie. När man sätter en primer så här på hyn, ni ser ju redan nu liksom vilken skillnad det är. Man lurar ögat lite som contour och highlight. Man lägger liksom här bara för att få upp läppen. Om vi kletar ut lite produkt här nu på min hand utav en matt foundation. Det känns lite som att jobba med målarpensel. Det tycker inte jag om. Ett löspuder kan alltså se ut så här. Och till det här så behöver vi, man måste gömma sin gamla skugga liksom. Jag gillar inte de här. Borsta till det är den naturliga liksom vägen de går i. Så. Nu så ska vi fokusera på någonting som jag tycker är det roligaste inom makeup. Men det får ni se i nästa avsnitt. Ja, ni hörde rätt. Jag har släppt en sminkserie. I 7 avsnitt så kommer ni kunna följa mig stegvis när jag lär er makeup. Hej Sari, vill också säga hej. Jag är i alla fall jätteglad att jag släppt den här makeup-serien. Och responsen från er har varit helt fantastisk. Och för er som är intresserade av den här makeup-serien så kommer jag länka den här under. För den är inte släppt på YouTube, den är släppt på en annan plattform. Och jag vill ändå också passa på att säga till er redan nu, om ni hade tänkt kolla på den här serien, så kostar det 49 kronor. Jag delar alltså med mig av mina mest bästa tips som professionell makeupartist. Så att, svinkul! Alltså det har verkligen gått så bra. Det här släppte vi förra helgen i lördags. Och det är hur många som helst som har köpt redan. Och jag är verkligen så glad, så tacksam. Och det är så himla kul för mig att se att ni stöttar mig i mitt första seriösa projekt. Men vi ska inte babbla så mycket mer om min sminkserie, för det är inte det vi ska fokusera på idag. Vi ska göra det ni älskar mest, eller det jag älskar mest. Vi ska äta mat och jag ska svara på era frågor. Men jag ska ju såklart inte göra det här själv. Jag har ju bjudit hit en jättespeciell gäst som ni förmodligen har saknat på den här YouTube-kanalen. Och det är ingen mindre än mitt kära ex Adrian! Kom! Familjen är återförenad. Det här trodde ni att ni aldrig skulle se på den här YouTube-kanalen igen. Jo. Nej, men det känns kul. Gud vad han ska vara i centrum. Mamma, det är inte din YouTube-kanal. Du kan få en egen. Kanske ska skaffa en kanal till Sai också. Lägg det nu. Lägg. Det har ju varit väldigt mycket frågor om oss två. Jag gjorde en reaktionsserie här på min kanal. Och det enda folk tjatade om i mitt kommentarsfält var: kan du bjuda in Adrian? Bjud in Adrian. Vi vill att du reagerar med Adrian. Adrian, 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 Adrian. Du lämnade mig, men du lämnar aldrig mitt liv i den virtuella världen. Mm. Precis. Ja, ja. Ja, kan inte bli av med en, vad heter det? En börda. Nej, gott snack i dig. Ja, get snack i dig. Jag tänker att jag ska plocka fram lite mat här. Shit, hörru. Wow. This is like the old good days. Och jag är ju ingen nykomling till den här kanalen. Jag ska filma mat lite. Jag har ju faktiskt haft en innan med Chasse. Ja. När livet gick åt helvete. Nej, jag skojar. Kolla, alltså ni vet, vi har gått sig ett dygn. Och han har redan mobbat mig sen vi sågs. Nej, va? Typ direkt när du kom hit. Men jag ska inte säga någonting, varje gång du inte är med oss så pep-talkar han till vem man ska älska mest. Och det är mig. Borde veta vad han ska. Let's dig in. Nu har jag vinklat ner kameran lite här för att ni ska få ta del av den här mukbangen till 110%. Jag köpte en sån party plate. Sharing is caring. Mm. You're back. I'm back. Alltså tror du eller ej, alltså jag är den som är mest chockad. Adrian ringer upp mig och säger att han vill komma tillbaka i den sociala världen. Mm. Jag är typ lycklig fast vi inte är tillsammans. Vi har också, innan hade vi ändå, eller hon hade YouTube-kanalen först. Vi var tillsammans under lång tid. Jag var också med i den kanalen liksom. Och vi hjälpte bygga upp den en bit tillsammans. Mm. Och sen så bråkade vi så mycket så att jag avsade mig kanalen helt och hållet till dig. För att ta en, för vi tjafsade så jävla mycket när vi var tillsammans. Så det var liksom en sak mindre att tjafsa om i så fall. Och vi kunde inte jobba heller. Vi bråkade mycket liksom, vi hade olika syn och se på det typ. Så att jag går tillbaka liksom min del av kanalen till Chasse och sa bara, ha den själv liksom. Det är,
vi tjafsar för men jag var ju väldigt mycket mer engagerad i den sociala ja, världen. Ja, exakt. Men det var så här, vi... Du tyckte inte att det var lika kul längre? Nej, det var för att vi hade sånt kast förhållande typ. Vi mådde skit. Det var lite svårt att försöka vara fake liksom på YouTube och visa upp det här roliga, glada livet. Men nu efter många om och men och livet blev lite stabilt så är tanken att jag drar igång min egna YouTube-kanal nu. Mm. Jag är jätteglad för det. Mm. Och på den här kanalen kommer vi... Jag kommer säga vad jag tycker och tänker mest av det. Ja, såklart. Så jag säger inte att det kommer vara rätt eller att jag har fel eller rätt eller någonstans mitt emellan. Men jag känner att det inte finns så många YouTubers som vågar säga vad de tycker om saker som händer. Alltså, i alltså medievärlden i Sverige. Sen om det är på YouTube-plattform eller om det är nyhet eller vad det är så känns det som att folk inte vågar. Så min kanal kommer vara liksom, jag kommer förmodligen gamea en del också eftersom att jag alltid gamer på kvällarna. Mm. Men vi kommer gå igenom vad som händer runt om i Sverige. Får jag bara fråga? Mm. Vad tycker du om din ex-flickväns insats i Fortnite? Ja men den var ändå grym. Jag såg den här killen du gjorde på han i luften. Du vet om att jag använder sniper och allting. Ja. Ja, wow. Men hörni, vad fan, jag kommer ju såklart givetvis lämna en länk här under till Adrians kanal. Glöm inte att gå in på Adrians YouTube-kanal, subscriba, gå in och likea, ge han all kärlek han behöver för han är ny på YouTube. Ja, i alla fall, jag frågade er på min Instagram, eller jag sa till min Instagram till er, att jag och Adrian skulle spela in en video tillsammans och att jag skulle välja ut 5 frågor. Men ni har ställt så himla bra frågor så det kan ha hänt att det blir lite mer än 5 frågor. Kolla den här tyggan nu. Ja, hela snakey ass bitch där. Så att jag tycker vi sätter igång direkt. Jag men jag kan gå och hämta det snart. Det börjar lite. Ja, det var fett spicy. Ja, jag sa ju att den var stark. Okej, första frågan. Nu kommer jag ju ta lite mainstream-frågor såklart eftersom att det är det folk undrar. Mm. Och då undrar någon här, finns det en chans att ni blir tillsammans igen? Eat that sushi and make up your answer. Du börjar svara eller? Alltså grejen är att jag tror jag har svarat på den här frågan till er några gånger innan någon gång, men alltså jag tror, det är många gånger jag kan bli lite så irriterad över perioden vi träffades i livet. För att vi båda var så här just varit med i dokusåper, älskade att vara ute och festa och jag känner att jag träffade dig fel tidpunkt i mitt liv. Mm. Jag hade önskat att jag träffade dig nu typ. Mm. För jag tror att du hade gillat den Jesse mycket mer som jag är idag jämfört med den jag var för typ 2 år sedan. Mm. Så att jag hade önskat att jag och Adrian hade träffat varandra i dagsläget. Men jag vet, det är så svårt att säga för att alltså det är så här. Jag tror väldigt mycket på ödet, så hade vi någonsin blivit kära varandra igen så hade det väl hänt liksom. Men jag tror varken du eller jag kommer tvinga fram det någonsin igen. Tvinga fram det, grejen med vår relation. Den var väldigt offentlig. Mm. Alltså, det började ju med ett PR-tryck liksom. Och jag har inte så mycket... Alltså jag är inte jätteoffentlig av mig. Alltså, du vet hela tiden var den där goda glada. Alltså ingen människa i Sverige är god och glad hela tiden. Alltså folk är negativa, folk är deppiga, folk mår dåligt, folk är gnälliga. Mm. Och då... Alltså livet är ju inte perfekt. Och jag har så jävla svårt att försöka inte visa upp det liksom. Jag såg men du ska aldrig försöka visa upp någon. Nej, men det gör ju alla ändå liksom. Ja, jag fattar. Men vi har varit uppe i Stockholm en dag och vi har hängt med varandra. Och... Alltså vi passar bra som vänner liksom. Alltså vi kan garva om det mesta och vara jävligt öppna liksom och prata om... Men det är nog för att vi var så bra vänner. Typ att hon dejtar någon eller om jag... Alltså så här, det är liksom inte jobbigt att höra det. Liksom. Jag har liksom gått i den nivån att vi ibland ringer varandra och får dejtingtips. Det trodde jag aldrig om oss. Nej. Alltså, man jag vet aldrig. Man vet inte om 10 år såklart. Men som det ser ut just nu så känns det ju som att alltså, vi passar bra som vänner och... Okay. Jag driver med det. Det är där vi står just nu, ja. I livet. Fråga nummer 2. När vände det mellan er i huset? Alltså vad var punkten när ni insåg att ni behövde varandra? Ja, jag vet inte i huset, alltså... Eller jag behövde det i alla fall. Du tog ju ut jävligt mycket på mig. Mm. Så kanske inte var på grund av mig, men för att du själv mådde dåligt. Ja, men det är ju sant. Alltså du säger, vadå du... Ja, man bara, kanske för att du var otrogen mot mig. Ja, det också. Det förtjänade inte jag att ta ut på dig, jo, eller? Jo, såklart, men typ såhär... Du hade ju lite såhär... Ja, men lyssna då. Du hade ju lite grejer som hände med farsan och sånt. Ja. Och det är ju klart, mår man dåligt och du vet... Så man behöver ju en alltså någon som man kan ventilera mot och... Såhär, visst, jag tog ju en del skit och...
en del var ju rättfärdigad för det jag själv då, alltså jag hade ju varit otrogen liksom. Men sen så kändes det som att jag bara fick skit för att du kunde typ och för att du mådde lite dåligt. Vilket var förståeligt också, alltså såhär, jag kommer inte blama någon för det. Nej. Inte så att jag kände att din skit gjorde att jag mådde dåligt. Det var inte det som gjorde att jag hade en tuff tid där inne liksom. Nej. Alltså, nej. Jag kan ta kritik med en klackspark eller så här. Alltså det vände ju mycket tidigare i programmet än vad de fick se. Ja. De klippte ju inte med det, det var en dag faktiskt. Jo, jag minns när det var. Det var en dag som de klippte bort helt när alla nästan var på dejt. Och jag kommer att vi låg i mitt rum. Nej, och så låg vi bara och pratade om allting som hade hänt hemma i Sverige. Så här, och du började prata om någon tjej och jag började prata om en kille. Och det var typ den sekunden jag i alla fall insåg att när vi kunde ligga och prata så. Då kändes det verkligen så här, typ som att jag... Alltså det kändes som att jag ville vara den gamla Jasse som var fett svartsjuk ett tag. Men sen så slog tanken mig bara, fast jag tycker ju om att vara vän med Adrian och jag bryr mig. Alltså jag kunde ju sitta och lyssna på dina tjejproblem. Mm. Då kan inte det funnits så mycket känslor kvar. Nej, eller ett logiskt sätt så kom jag i alla fall, det slog mig i huvudet och jag bara okej, det här var typ ett bevis för mig för att se att jag faktiskt inte tycker om dig på det sättet längre. Och sen så var det också där inne efter ett par dagar liksom, eller någon vecka så insåg man ju också att man... Alltså man kände ju inte de andra så bra. Nej, och vi två kände ju honom på ett helt annat sätt. Alltså jag har kanske bott tillsammans så länge så att vi märkte också att okej, egentligen nu är det vi två som kan prata mest öppet med varandra. Det var ju vi som skulle varit närmast vänner hela tiden egentligen. Var bekväma med varandra. Mm. Så, alltså hon ventilerade i början där, hon var lite grinig och gnällig liksom. Och sen så vände vi typ och så blev det visserligen att vi bara... Det är därför jag blev så ledsen när du fick glömma. Vilket de hade klippt jävligt skevt för er så att det såg ut som att jag bara var helt kär i Adrian, men... Det handlade verkligen om att jag kände inte att jag hade någon annan där inne på det sättet. Inte när det kom till mina alltså personliga problem hemma. Mm. Alltså, det hade ju Edning som tur liksom. Men du var ju den enda som förstod mig typ hur jag fungerar. Samma sak typ när du blev arg flera gånger. Jag var ju den som verkligen kunde säga till gruppen, bara lyssna. Han menar ingenting illa egentligen. Så här fungerar Adrian när han blir arg. Jag bara, och jag kan säga till er nu att han mår riktigt dåligt. Annars hade inte han reagerat på den sättet. Ja, alltså sen då var hälften var idiot i det fucking huset också. Alltså seriöst. Det är väldigt så här, provocerande miljö att vara i. Alla vill exakt likadant och alla vill exakt lika mycket. Alla är där för att få tv-tid. Precis. Och folk vill stå i centrum. Hela tiden, 24/7. Och folk hade svårt att visa respekt ibland mot andra människor för att de ville bara lägga bensin i elden. Och jag kunde till slut störa mig ibland när jag tyckte... Men vissa var, alltså visst du kan flama lite ibland när folk sitter och snackar sånt. Men typ om någon verkligen är ledsen och mår dåligt. Och någon ska komma dit och liksom börja peta på en, du vet, när man redan är mår dåligt. Mm, ska jag gå vidare? Jag ska gå hem någonting och dricka. Ja, det är tvärsakt alltså, jag börjar skriva fast det. Det är tvärsakt. Vänta, ett, nu måste jag göra samtidigt. Vad tog du för smak? Päron. Nej. Jag älskar päron. Okej, fråga nummer tre. Hur skulle du reagera om Adrian träffade en ny? Alltså grejen är att Adrian har träffat, han träffade en ny. Väldigt snabbt efter att han slutade med oss. Faktiskt. Det är jättesnabbt. Fast det var ju inte en lång period kan jag säga. 3 månader eller någonting. Ja. Kommentera om ni tycker att det är snabbt eller om det inte är snabbt. För jag tycker det är 3 månader. Jättesnabbt. Det är ganska snabbt enligt mig. Sen mentalt hade jag också lämnat vårt förhållande. Ja, jag vet. Lite tidigare liksom, så att det var inte så att... Det var en chock för mig när jag gjorde slut heller. Nej. Eller jo, för mig var det. Men skitsamma, då talar jag ur ditt egna perspektiv. Nej, men jag älskar dig. Alltså här, bollar över hela den så här, relationsgrejen till sig själv. Man bara, ja, fast det var 2 människor i den relationen. Men du kände bara, att du var mentalt bara... Ja, det var det jag menade liksom. Nej. För jag är inte en give-upper. Nej, för det kanske var en chock. Men jag hade liksom så här, i mitt huvud så hade jag liksom redan börjat gå vidare på något sätt. Och liksom så här, börjat känna att... Känslorna fejdade typ. Om jag hade, hur jag hade reagerat? Jag hade blivit glad för hans skull så länge det är en bra tjej liksom. För jag tycker inte att du ska alltså, träffa fel tjej liksom. Såklart, för jag bryr mig om dig. Mm. Och jag vill ju att det ska vara en bra människa för annars kommer hon aldrig få träffa mitt hund, mitt djur. Mitt barn. Mm? Min hund. Min hund. Vår hund. Säg det bara. Säg det. Ja. Ja. Vad var det? Hur har du reagerat? Hur hade du reagerat? Om jag träffade mig. Du sa ju, du berättade ju när du hade börjat träffa mig. Ja, det gjorde ju du med, men... Ja. Ja, men nu menar jag de som inte vet. Alltså jag är positivt, det var ju såhär, ja men nice, alltså... Jag vill också bara veta att det var liksom en reko-kille typ. Alltså, man vet ju att det kanske ska vara...
Det är klart hon träffar vem man vill, men man kanske inte vill att det skulle vara någon DJ som åkte runt och turnéa. Typ. Var det där pik med Alex Rosso? Nej, det var det inte. Det var inte på det sättet. Utan så här, men, eller någon som kanske jobbar inom så här. Entertainment. Ja, men någon som är såhär sliskig krog, krögare eller någonting, vet, som man vet. Som så du då? Gud vad kul, han måste inte ha pratat om sig själv. Nej. Ja, det gör ju inte. Ja. Men, först DJ och sen så bara sliskig krögare, då har både och. Nej men ja, jag vet inte. Alltså, man vill att det skulle vara någon bra kanske som. Men nu är det, fan vet jag, jobbar kontor 9-5 och är tvärtråkig typ. Och bara går hem med sin fucking carbonara en tisdag kväll och inte går ut och... Tror du att jag hade blivit tillsammans med en sån kille? Jag vet inte, men man vill att det ska vara någon bra i alla fall. En rekokille liksom, så det var väl det man frågade lite att, ja men är han schysst liksom, alltså har han sunda värderingar? Ja. Alltså man vill inte ha någon sån här, du ska vara en hemmafru typ, du ska inte få gå ut eller så här. Men jag tror att jag hade aldrig ens haft en sån kille. Normal kille med så här sunda värderingar och... Som vill det bästa liksom. Som vill laga en god glad pasta carbonara en tisdag kväll. Vi går vidare. Den här frågan har jag också förstått att många av er undrar över. Jag har nog förklarat det en del gånger i mina vloggar. Men hur kom ni överens om hur ni skulle ha sig? Och hur vi lämnar sig och hur vi byter av och jada jada. Mm, alltså... Alltså vi har ju inget bestämt system. Nej. Men vi, jag har sagt till dem att ibland tar jag honom när jag vet att du har mycket jobb. Mm. Och så tvärtom. Alltså man får, så tur är så... Man ringer och frågar lite. Vilket ska ha bra kommunikation så att det är såhär... Ska hon åka till Åre typ och spela in ett projekt en vecka? Då hade inte jag haft han här liksom. Nej, då behöver jag ta hunden eller om... Såhär okej, nu ska jag jobba liksom sena kvällar i 2 veckor så det är jobbigt för mig kanske att ha hunden. Ja, så då får man ju försöka anpassa så att... Den här personen kan ha hunden. Mm. För jag ser våran hund jävligt lätt att ha att göra med. Ja, så. Gud ja. Alltså så länge han har träffat personerna några gånger innan också. Jag brukar ju kunna lämna honom hos min mamma också. Ja, alltså han skäller inte, han är inte jobbig. Nej. Alltså han är en jättelugn hund, han sover mycket liksom och blir bra och kärlek typ. Så det är ingen jobbig hund. Han är uppmärksamhetskåt dock, men... Det är ingen jobbig hund att göra med henne. Så det är därför det blir ännu enklare för oss. Och bara, men jag kan ta honom då, jag kan ta honom då. Fast det är inte ett mission att ha hunden, utan det är liksom... Ingen glädje. Ja, han ligger ju bara hemma och tar det lugnt liksom. Han blir lite sönder halva hemmet eller vet så här. Man kan lämna honom hemma några timmar utan att han ska flippa över. Utan han började tända dina skor i morse dock. Ja, men det var för att du gick ut med till ett tid. Fan vad du ljuger. Det är sant. Han straffade ju dig, annars hade han tagit mina skor. Nej. Jo. Ja, jag vet inte. Han brukar göra så när han är arg på någon. Det var ett par nya skor jag hade så det var därför jag hade ingen aning. Och hörni, eftersom att jag har ställt upp nu för att hjälpa Adrian att komma igång. Vad gjorde du? Rapade du på mig? Nej, men det låter som att jag är en jävla charity case. Eftersom att jag drar igång min kanal och alltså, som sagt, när man väl börjar, alltså... Den minns jag på min YouTube-kanal. Jag kommer ihåg hur det var på hennes kanal. Alltså det är svårt att få spridning i början liksom, tills man har nått en viss liksom, gräns helt enkelt. Så att vi tänker... Gud, det här kommer bara klippa. Var? Jag bara, nu kommer jag ihåg varför vi inte kan ha YouTube samma. Så jag höll en mening och du bara tog över. Ja, det är rätt om min egen kanal. Du fattar ingenting henne. Ingen avbryter mig. Kan jag få prata? Ingen avbryter mig. Det här är faktiskt min YouTube-kanal, så håll käften. Ja, tack. Nu minns jag därför vi inte var det där. Men så vi tänker så här. Men, alltså. Ja, men säg då självet, du är tjockt långt. Ja, i alla fall, vi tänker oss så här att del 1 kommer ni se här på min kanal. Mm. Del 2 på Adrians kanal. Så att ni måste komma in på min fucking kanal och kolla. Ni måste, för om ni vill se del 2 där det är väldigt spännande frågor så glöm inte att subscriba på hans kanal och glöm inte att tumma upp hans video. Glöm inte att kommentera. Okej hörni. Tack så jättemycket för att du tittade på hela videon ända till slutet. Glöm inte att tumma upp den här om ni vill se fler mukbangs eller fler videos med mig och Adrian. Då löser vi det. Och glöm inte att skriva en liten kommentar vad du vill se i nästa video. Vi ses då. Puss och kram. Peace out.